Det finns cirka 6000 ICA-butiker i Sverige. Det här är en av dem. Jag trivs med jobbet, med ruschen och med att träffa en massa människor. De flesta är ju så rara och snälla. Och de tycker nog att vi har väldigt mycket att välja på. Inte bara livsmedel. Ja, många smakriktningar måste kunna tillfredsställas. Därför har ICA-butikerna gått in för att möta kundernas anspråk genom att ha ett rikt urval. Bland annat av färskvaror som kött, ost, bröd, frukt och grönsaker. Frukt och grönsaker, med sin rikedom av vitaminer, är ju en mycket viktig del i vår kosthållning. Grönsaker är känsliga och för att inte förstöras måste de förvaras på rätt sätt. Man ska till exempel inte lägga tomaterna för nära gurkan, som gulnar då. Man ska veta att äpplen gör dillen smaklös om de läggs för nära varandra. Och att bananer inte ska ligga kallt utan förvaras i rumstemperatur. Det och mycket annat vet ICA-butikernas personal. Och den kunnigheten är till nytta för kunden. Ja, jag skulle ha något gott till middag, men jag vet inte riktigt. Ja, men varför inte försöka skinkroulette då? Skinkroulette? Ja. Vad är det för något? Den ser ut så här. Det är en skiva mager skinka som är delad mitt i tur. Man steker den bara i pannan på spisen. Ja, det låter inte dumt. Då tar jag det. Till fyra personer. Fyra personer? Då räcker två skivor. Det är klart att de ser friska och glada ut, som de laddar upp med vitaminer. Apelsiner, paprika, vitkål. Sunt och vettigt. Det där borde jag själv gå in för. Du, det här verkar bra. Ja, det tar vi. Men då måste vi köpa... Vi fixar det, va? Ja, det gör vi. Så kan ni gå och köpa osten. Det kan vi göra. Mm. Den här, är den stark? Ja, den där är stark och god. Ja, men då tar vi den. Och sen någon annan ost av någon mer vanlig sort. Ja, vi har herrgårds, kanske. Eller portsali. Den är fin. Portsali tar vi. Vi tar båda två, det blir lika bra. Okej. Okay. Ja. Mm. Tack, tack, tack. Det där räcker väl inte? Jo, det gör det väl. Ja, men vet du hur många som kommer då? Jag köper fler sen om det behövs. Det är så nära hit. Nära hit, ja. Det finns cirka 6000 ICA-butiker i Sverige. Det betyder att de flesta människor här i landet har nära till en ICA-butik. Det kan vara en kvartersbutik. Det kan vara en ICA-hall. Fru Jansson har varit här förut idag. Hon säger hon får kontakt med andra människor när hon går hit och handlar. Nu har han bestämt köpt fel limpa. Jag vet ju vad hans mamma brukar köpa. Är du säker på att din mamma ska ha den där limpan? Nej, jag hittar inte. Ah, ge honom en grovlimpa istället, va? Ja, de brukar köpa det. Här då. Se sådär. Vad får du? Ska vi ta Tack ska du ha. Hälsa din mamma. Chips. Chips var det. De kommer att få en hel fest ikväll. 5 paket vinerkorv. 2 gräddfil. 3 sallad. Rätt skönt med sånt här emellanåt. Livet är inte bara arbete och knegande. Man gör en sallad. Dukar lite kul. Snackar lite. Umgås bara. Dansar lite. Herr Fredriksson, ja. Jag såg att ni sålde krassli billigt idag. Jag tänkte jag kunde ha det någon dag, men jag skulle väl ha någonting till också. Pröva med broccoli då. Eller smörfri spinat. Vi hade det hemma häromdagen, det var väldigt gott. Jaså? Ja, ja kanske det. Service, det kan vara väldigt mycket. Och det kan ofta vara små och skenbart obetydliga saker. Ett leende. Säg. Ett litet råd. En delad limpa. Det kan vara veckoannonser som ger aktuella tips
som informerar om fördelaktiga priser, om lämplig mat just den veckan. Många gånger handlar service om trivsel och vänligt bemötande. Fru Eriksson, hon är förståndig. Har lista med sig och kommer i början av veckan, när det är gott om plats. Då handlar hon allt det där som man faktiskt kan handla på en gång när man har en stor familj. Det är rationellt. Storförpackning djupfryst torsk. Det blir tungt förstås. Tänk vad husmödrar får konka och bära. Titta, ska det bli lammgryta nu? Ja, jag tänkte faktiskt prova det där receptet. Ja, det kommer från ICA provkök och de kan dem, så det blir säkert kalas det. Alla bör veta vad de äter för att kunna äta rätt, anser man på ICA provkök. Därför näringsberäknas recepten med hjälp av datamaskin. Mera frukt och grönt, mindre fett och socker hör till det som provköket propagerar för. Varför handlar de här människorna just i den här butiken? Varför går ni själv in i en ICA-butik? Är det för att den ligger så nära? Eller för att ni vet att ni får så bra varor där? Eller för att personalen är så vänlig och hjälpsam? Eller för att det finns så mycket att välja på? För ni vet väl att ICA betyder nära till mycket.